jag berätta om när jorden fick besök av en rymdvarelse. En rymdvarelse från rymden. Det slutade illa för alla inblandade. Det slutade illa för alla inblandade. Han kopplade in sin röv i ett vägguttag. Ett vägguttag med ström i. Han kopplade in sin röv. Röven sved och brann. Man sa den här planeten suger, nu drar jag. Detta var för länge sedan. Så länge sedan att alla har glömt det nu. Därför har jag bara hittat på. Det är egentligen inte sant. Men glöm aldrig att. Nej, glöm aldrig att. Han kopplade in sin röv i ett vägguttag. Ett vägguttag med ström i. Han kopplade in sin röv. Röven sved och brann. Man sa att den här planeten suger, nu drar jag.